Ja. Vad har du på hjärtat? Vad har du på hjärtat? Ja, jag kommer. Ge mig bara tid att fylla in newsen här så kommer jag. Now, I didn't know it at the time, but the patient we were transferring was my first real-life experience in dealing with the devastating effects of COVID-19 at a hospital. He was barely conscious, confused, struggling for every breath, and his lungs were failing him, and we had to put him on oxygen support. That summer, in the region I did my internship, a quiet wave of COVID cases began to rise. That same virus that had once shut down the world, putting our hospitals under immense pressure and pushing the medical staff to the brink. The responsibility felt heavy, and even though I was vaccinated, there was this constant fear that I could still spread the virus, making me focus on every detail of how I used my protective gear. Ska vi se min vän. Känner vi oss redo? Perfekt, då kör vi. Jag bara kan be dig dra ner byxorna lite. Kan lyfta lite på höften och så drar du bara ner pyttelite. Perfekt, snyggt. Ska bara lägga lite skydd här för så vi kan torka bort det. Och så ska du få en sån här gel av mig. Det är sån här ultraljudsgel som gör att det kommer bli helt enkelt lite lättare för mig att kunna skanna så att säga. Den är lite kall bara så du är beredd. Perfekt. Då ska vi sätta igång och skanna, hör du. Går det bra? Ska se vad jag får här. Ska bara dra upp magen lite. Och där har vi någonting. Ja, men 76 milliliter. Det var inte så farligt. Vi brukar säga om man har över 400 så är det lite att oroa sig för om man får 400 milliliter efter man har liksom gått på toaletten. Så 76 är ett jättebra värde. Jag ska rapportera det till sjuksköterskan. Så super, tack så jättemycket, hör du.